Tack för ordet, fru talman. Jag vill börja med att säga att interpellanten blandar ihop rätt många saker. Bostadssegregation och skolsegregation, det uppstår inte i ett vakuum. Vi har bostadssegregation och skolsegregation i Sverige på grund av en invandringspolitik som hade Socialdemokraternas fulla stöd. När vi pratar om bostadssegregation så menar vi invandrartäta områden som Nidala, där jag bor. Vi har invandrartäta områden för att Sverige har tagit emot många invandrare. Att många nyanlända hamnar i samma områden leder till sociala problem. Men det beror på invandringspolitiken. Bostadssegregationen har inte bara ökat av sig själv. När vi pratar om skolsegregation så pratar vi om skolor där mer än 90% av eleverna har utländsk bakgrund. Hur får vi sådana skolor? Jo, genom en invandringspolitik där vi tar emot så många invandrare att de alla hamnar i samma områden. Sådana skolor finns i Malmö. Och nej, de elever som går i dessa skolor kommer nog inte känna sig som en del av Sverige. För det som vi kallar Sverige finns inte omkring dem. Sen skulle jag nog säga att kriminalitet och bristen på integration, det är två olika saker. Bara för att man inte blir en del av Sverige så betyder det inte att man blir kriminell. Det är nog mer komplext än så. Däremot är det ett misslyckande för samhället när människor får ett tillstånd att vistas i Sverige men ändå hamnar i ett visst kulturellt utanförskap och även i parallella samhällen. Men jag tror att vi måste vara beredda att erkänna vissa saker för att ens kunna påbörja arbetet med att lösa detta problem. Först och främst, Sverige är inte ett mångkulturellt samhälle, utan det är invandraren som ska anpassa sig och ta ett ansvar för sin egen integrationsprocess. Och det är en integrationsprocess in i det svenska samhället och inte i ett mångkulturellt samhälle. Det är en förlängning av beslutet att flytta till ett annat land, att man då anpassar sig till det nya landet. Detta ska vara en självklarhet. Det är inte så att man kan ha förväntningar att det nya landet ska anpassa sig till ens ursprungskultur. Utan man ska ju istället lära sig mer om det land man flyttat till och lära sig mer om sociala koder, språket med mera. Sen är det så att även om man anpassar sig så börjar man ju i underläge. Det är ju en självklarhet att de som är födda i Sverige och har levt här ett tag har vissa fördelar. Det är inget konstigt med det, det är inte rasism. Utan om jag flyttar till Indien är det en självklarhet att indierna då har vissa fördelar med tanke på att de levt där längre. Det här innebär ju att man från myndigheternas håll måste förmedla budskapet att de som kommer till det här landet får anstränga sig mer än de som har levt här för att lyckas. Invandraren har ju frivilligt lämnat sitt land och har försatt sig i en situation där han eller hon behöver anstränga sig hårdare för att komma i kapp i ett nytt land. Det jag nyss har nämnt är grundprinciper som vi bortsett ifrån när Sverige har tagit emot många invandrare genom åren. Vad som har hänt är att de nyanlända flyttat till ett invandrartätt område och då har man sagt att Sverige är ett mångkulturellt land och det kommer ordna sig. Det är det som inte har hänt. Det har inte ordnat sig. De har inte kommit i kapp och de har hamnat i utanförskap. Nu vet jag att regeringen kommer genomföra vissa förslag som är en del av en mer kravställande integrationspolitik. Men jag tror att det viktiga är vilket budskap vi har för de som kommer hit. Och det budskapet, det ska vara anpassa dig eller åk hem. Det är svårt att bli en del av Sverige. Vi ska inte tro att alla som kommer till Sverige kommer att kunna bli en del av Sverige. Det är svårt eftersom det alltid är lättare att hålla fast vid de alternativ som man känner igen, det som man växte upp med. Vi måste inse att det inte är alla som kommer att bli en del av Sverige eftersom det är svårt. Självklart blir det svårare när vi har politiska läger som säger att det inte finns någon svensk kultur eller svenska värderingar. Då blir de nyanlända ännu mer förvirrade. Men det är svårt. Och därför är det bra att det kommer läggas fram förslag som gör återvandringen effektivare. För det kommer komma människor till Sverige som misslyckas med sin integration. De behöver få hjälp för att åka tillbaka till sitt hemland. Men det som kommer fram i Tidöavtalet är att en kravbaserad integrationspolitik handlar om att bli en del av det svenska.
Det handlar inte om mångkultur, utan äntligen säger man rakt ut att riktig integration handlar om att bli en del av det svenska samhället med allt vad det innebär. Egentligen har det alltid varit så, men tyvärr har vi haft politiker som matat nyanlända med falska drömmar om ett mångkulturellt samhälle. Svenskar i allmänhet uppskattar när andra respekterar deras kultur och värderingar, vilket är fullt naturligt. De invandrartäta områdena där den svenska kulturen saknas är områden som människor flyr ifrån. Ingen väljer mångkultur. Fru talman, det finns mycket att göra inom detta område och det är långt kvar innan vi kan hela den svenska samhällsgemenskapen. Men jag tror att denna regering har tagit de första stegen för att göra just detta. Tack för ordet.